Hej och välkomna! Prestera mera till ett matigt avsnitt för. Många gånger i ordningen. Vi ska prata en tvådelad artikel här idag. Ja, jag tycker det var väldigt roligt att du sa att matigt avsnitt det är så här riktigt riktig i humor. Vi ska prata om mat eller kost för prestation. Lite grunderna i. Eh, vad säger mm. Om träningen är nummer ett så är kost nummer två. Yep. Vi måste ha bränsle i tanken. Ja, och det har ju kommit ut lite nya riktlinjer från en ny review som du grottar in i. Och tanken var ju först att eh, prata om alltså, riktlinjer för supplementering. Ja, precis. Men det var så stort avsnitt här i som också liksom, som tydliggjorde kost överlag för idrottare. Så, vi, liksom, så att vi passade på att liksom göra en tvådelad rackare. Och det är ju bra för att det här är återigen. Det här är 90 mm. men och den här är ju, den här studien som kommer i review. ligger till grunden för IOCs, alltså internationella Olympic Committees, deras liksom råd gällande kosttillskott för idrottare. Vilka kosttillskott verkar ha evidens och vilka kan vi rekommendera till elit elitidrottare att ta? Eh, och så Men eh, den IOCs rekommendationer baseras bara på kosttillskott. Eh, den här i reviewen hade också med sig då kosten och så vi bröt loss det, det blir mm. en fin liten artikel. Så har du en son som spelar i knatteligan eller en dotter som är asum awesome, så låt dem läsa den här först. Eller en liten äldre pappa som spelar i korpen. Du, de är värst! Korpfotbollen ja! Kor ja, ja, ja Korparna, <laughs> är värst, för de har skador precis överallt. Och sen så väger de inse att de har blivit äldre. Ja, och ingen vill värma upp, för det är bara barnsligt. Ja, men precis. Och hur många har jag satt sett en tiger värma upp? Ja, ja, ja. ja, nej, nej, nej. De är, de är värsta alltså. Alltså de borde faktiskt få betala sin egen sjukförsäkring. Alltså, för om de skadar sig på att vricka fötterna, så borde det vara såhär. Alltså vad har du gjort? Spelat korpenfotboll? Det är bara att betala. Mm. Ja, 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 ja. Det borde vara en egen försäkringsklass. Precis, det är sån här typ, ja, men den här försäkringen gäller inte vid korpenfotboll. Mm. <går> Nej, men var det inte så här, det var, en viska, vi ska inte gå in på det här för mycket, men sånt här, det är väldigt roligt faktiskt. För jag menar, vi har ju väldigt bra i Sverige när det kommer till sjukvård. Ja, det är absolut. Alltså jättejättebra. Och vissa, jag menar, tar vi så här, tar vi, eh, vilken idrott kan vi ta? Simmare. Jag menar, det är väldigt få simmare som belastar sjukvården med liksom benbrott med eh, att man har liksom nyckelbensbrott eller så det är väldigt, väldigt, få saker som kan hända. Okej, rätta mig om jag är fel för all del. Det finns säkert mycket som kan hända, men det är inte många som drunknar liksom. Det är pool och man sköter det och så finns det barvakter. Men tar vi istället typ crossåkning jag, menar, jag, känner, jag jag får, vi, i Omara så får jag en hel del mail från idrottare som, som, som önskar lite samarbeten och, och... Jag har också sett de här typen. men jag har ju fyra brutna reben och brutit äh. underarmarna tre gånger och Jag har inte fyra mött och... en enda som är uppe i liksom en hög elit inom typ cross, som har mejlat in, här är mina meriter och by the way, jag har brutit det här, det här, det här. Ungefär som är en meritlista och det är väldigt intressant. Och jag bara, God damn it liksom att de har lyckats plåstra ihop dig. Och sen ibland så tänker jag också, Oj! Tänk när du blir äldre. Men å andra sidan, alltså man har ju en passion och det är, man kan inte rå för att man älskar cross. Liksom, men det är ju en egen sport, ja. ja. Alltså mer än simning, åtminstone. Ja, eller hur? Nu två vi ytterligheter för all del. Ja, men, men ändå. Ja. Väldigt kul. Så i alla fall, nu ska vi prata kost och kost är superviktigt. Eh, Revyn som den här artikeln bygger på heter och den är även länkad till artikeln. Den heter Energy Availability, Macronutrient Intake and Nutritional Supplementation for Improving Exercise Performance in Endurance Athletes. Det är precis. Hur ska vi alltså rekommendera kost och kosttillskott för dig som idrottare för att du ska prestera så bra som möjligt? Ja, right. Så vad är första period om man säger, om vi pratar kost för prestation och liksom holistiskt välbefinnande? Jag försöker vara så lite detaljspecifika som möjligt. Så nummer ett är alltid det totala energiintaget. Ja. Det börjar där. Det är ju som att, ja men, det spelar ingen roll uh, om du har tillgång till uh, racebränsle i tanken, om du inte heller det i tanken. Alltså det är som själva bränslet oavsett, en tank som är laddad och är lite halvfylld kommer prestera bättre än en tank som, in, som är tom, även om det finns ånger av racebandslidan. Mm, mm. Så att energin i sig är liksom det grunden. Ja, och det här är väldigt viktigt att lyfta, även ifall folk vet det rent kognitivt, så är det kanske det här, eh, inte skakar om det, men det kanske liksom ger lite, lite underlag för det hela. att 37% av kvinnliga långdistansare som är, var, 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 vilken, vilken kapacitet var de här rackarna på? Ganska höga antar jag. Ja, amen. de ja. var faktiskt eh, subelit tror jag, i alla fall gångarna. Ja. Mm. Det var långdistansidrottare och gångare. Mm. Och det är bra för det här är liksom konditionsidrottare överlag. De, man, man vill hålla en ganska lätt kropp. För att man vill ja. ha ett högt syreupptag och låg vikt för att kunna komma fram så fort som möjligt. Men det här är ofta tyvärr liksom en, ett recept för att om vi inte ska prata ätstörning, men det är i alla fall ett recept för att eh, ofta ha en relativa energibrister eller risk för att få en relativa energibrister. Och 37 av långdistansidrottare på den kvinnliga sidan hade så lågt energiintag under tävlingssäsongen att deras menstruation upphörde. Ja, och det är ju verkligen, då har du ju ett ett icke essentiellt eller icke tillräckligt eh, intag för att upprätthålla normal kroppslig funktion. Uh, och det, ja, de har det ju under perioder bara och de är ju säkert medvetna om det. Alltså de märker ju att de inte har menstruation och de flesta är nog medvetna om att det här beror på ett, en hård träning, mycket stress och för lite energintag. En Men ändå, alltså det, det är så pass vanligt. Men det är inte bara kvinnorna. Nej, verkligen inte. Alltså, männen också. Männen, nej, Vi vi, är, vi har inte heller menstruation. Nej, vi har inte menstruation, så vi är 100%. Nej, men vi är ju inte så jävla, alltså, vi är faktiskt fler. Fler utav männen, 40% av männen hade sänkta och, och, och låga testosteronnivåer till till sig själva under deras tävlingsblock eller tävlingsperiod. Och det här har jag hört många gånger, eller kanske inte just testosteronet, men jag har hört många gånger att man, man lägger på sig lite grann under, under hösten. Vilket jag tycker är helt okej, okay, liksom. ett par kilo upp liksom. det, det släpper av lite grann. och så där. Men man behöver inte, gå upp, man bör inte pendla för mycket vikt. För just gör att det är... Kroppen tycker om att ha en homeostas. Så. Men sen är det många som, om man pendlar för mycket, så kan det vara att man är ganska lång väg ner till den racevikt man hade förra året och dit man vill. Och då blir det istället att man kan gå på en ganska låg energi intag över en längre tid när man ändå också rampar upp träningen, blir längre pass ute, men man äter fortfarande inte för att återhämta sig. Så det här blir en väldigt, väldigt ond spiral. Mm. Man får mer och mer bråttom att komma i tävlingsform och, det, och veckorna bara rullar på och livet i mig på ett hörn. Precis. Så, alltså 40 procent, det är det är sjukt många. Det man här, i en grupp, alltså 4 av 10 40 procent, har ju i det här läget då eh, sänkta testosteronnivåer på grund av att de äter för lite och inte på grund av träningen i sig utan att de, de, är, de har för lågt energiintag. En mm, ja, förmodligen i kombination med att de tränar givetvis men mm. eh, sen vad det här resulterar i, alltså det, det är ju en siffra som säger att de, de har sänkta eller till och med låga. Och det resulterar i sig är en annan femma som vi inte ska gå in i här. Mm. Nej. Så um, om, vi, om, vi, om vi ska Gå vidare, så här är det väldigt viktigt. Man ska få i sig ungefär 45 kalorier per kilo fettfri massa per dag och sen så måste man också titta på aktiviteten som man utför. Så säger att man har en fettfri massa på 100 kilo. Ska jag ta fram kalkylatorn här nu? Ja, precis 100 kilo fettfri massa, ja jättekonstigt. Men jag tror jag har min från min Dexa mätning så låg jag på 62, tror jag. Då sätter vi 65 här då, gånger ja. 45. 45 kalorier. Ja, 2925 kalorier. Ja, det är ungefär min, men det kanske stämmer ungefär för min aktiva ja. människa. 2000 i basmetabolism räknar man. med och sen i snitt då 900 kalorier. 900 i snitt extra ja, för att du för att du har musklerna och rör på dig. Och, mm. Ja, alltså det här är ju liksom 3000 kalorier, det är ju inte en orimlig, om man ser för en vanlig sedativ människa så är rekommendationen den här slaskiga att man ska få sig 2000 kalorier per dag. Mm. Och 2000 eller kilokalorier. Det är ju ingen idrottare som, jo vi får i oss det, men får vi bara i oss det, då har vi sådana bekymmer. Ja, så för det. Är. är lite mat. Ja, det är för lite mat. Det är alldeles för lite mat. Så jag tror faktiskt jag skulle ligga, jag mellan tre och fyra av helt och beroende på dagar också vikstabil. Um, men man kan ju som sagt äta mindre och vara vikstabil ändå, då har man den här relativa energibristen mm. um, som har pratats om lite, lite olika ställen. Och det är ju, alltså det är inte bara, ni kan nämna det här med typ benbrottsrisken. De såg ju i studien, vad var det, 4,5? Just det. Just ja, alltså det här var för både män och kvinnor, att de som låg på underskott under den här högvolymsperioden hade 4,5 gånger så många benbrott eller benskador jämfört med de som låg på kaloribalans. Och det är också, alltså både män och kvinnor hade en sänkt ämnesomsättning, vilket gör att ja, men vi blir lite tröttare överlag, vi presterar inte lika bra. Eh, och kvinnorna hade väldigt låg eller markant sänkt bendensitet. Mm. Den såg man inte hos männen, men hos kvinnorna. Var det här även korrelerat till typ stressfraktur så? till stressfrakturer? Ja, alltså, det, är en, det är en form av fraktur. Nej, det här var bara benbrott. benbrott. Eller benskador också. Men i och med att det eh, är, Men de, ben... de slog ihop dem som en benbrott, benskador. Ja. Men har man en lägre bendensitet så kan det väl föranledas ja, till en stressfraktur med ja. höga volymer och sådär. Jag du klassat det som en benskada, så att det, är just, ja. det är säkert mm. med i de här 4,5 gångers eh, varianten att ja. stressfrakturer också är med där. Mm. Ja, så det är så det. Ett, ett intressant område, men till exempel att det där skulle kunna påverka, så det där är, faktiskt en, det är, det är verkligen en direkt skada som man tror är bara för en overuse, men faktiskt att man, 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 det är inte direkt kopplat, man, man gör kanske inte direkt kopplingen att energi kan hjälpa en att minska för benbrott. Nej, men man kanske tänker att om oh, jag har tränat ganska mycket just nu, mm, men man kunde lika ha tränat så mycket men äter lite mer och inte fått Ja Möjligt. Möjligt, ja. ja. Nu har vi inte kollat just på det, men det är i alla fall en benbenpåverkan benbrott. Så att ska du då sköta ditt energiintag så ät ordentligt mm. och ska du gå på ett underskott så vi har sagt det innan i våra viktnedgångs Några av de mest lästa artiklarna hittills. Ja, det är uppenbarligen spännande, men Nej. det ligger på ett underskott på 250 till 500 kalorier per dag. Max då om du är liksom en idrottare som är, har ett mål att verkligen, verkligen prestera. Mm. Och jag, alltså, jag har hjälpt en hel del idrottare med just det här liksom, sista viktninggångstappet. Eh, men jag gör det inte längre för det tar ganska lång tid. Eh, men jag rekommenderar egentligen allihopa som är eh, på den nivån att alltså, verkligen få en förståelse för energin som de behöver stoppa i sig eh, och vad aktiviteter kostar och hur mycket det finns i maten. Och alltså, det här, för de, alla, alla som jag har arbetat med, de blir liksom så här wow, är det så här mycket jag bränner? Är det så här mycket allting kostar? Så för många gånger så, för, så tror de att de är mätta, men de har ätit mängden mat. De liksom har ätit mer mat, har ätit bättre mat under säsongen. Till att de har cyklat jättelänge, kört långa, långa pass och så äter de jättemycket potatis och grönsaker. Men som märker att de har fortfarande väldigt långt under i sin energibalans. Då säger jag att liksom det här är därför det är viktigt att få en förståelse för det hela. Alltså för, att, för att man inte ska få en, en osund um, inställning till kost så är det nog viktigt liksom att förstå att det är olika energidensitet i olika eh, livsmedel och att man behöver egentligen äta för att kunna prestera. Och att om du är den som presterar och kör ett hårt träningsblock, du är ju personen som kan äta en pizza om dagen. Ja, verkligen. Men många gånger så kopplar man ju lite extra träning med hälsosammare mat. Mm. Och rent prestationsmässigt över tid är det ju kanske att du inte får i dig tillräckligt mycket energi mm. och det kommer sänka din prestation. Men det är, spår, det är ett sidospår utanför den här artikeln, men det är ändå liksom ett... Ja, men det, är viktigt, alltså det, är det är på viktigt samma aspekt. nivå där. Det går, det samma, går in i den här klassiken liksom att man, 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 man tränar mycket, vill äta väldigt hälsosamt och hälsosam mat är rotfrukter och grönsaker. Men det kan bli fel om man är på träningsläger och tränar jättemycket jätte och vi kanske växer ungdom också. Mm. Då måste man verkligen se till att få verkligen i sig rätt mängd kalorier här nu. Men vi går vidare. Vi drar makronutrienterna en efter en. Ja, så vi börjar på den nummer, first, nummer ett och den är ett kärt skötebarn, vilket är? Ja, våra kära kolhydrater. Yes, eh, Erase-bränslet, vårt enda bristfälliga bränsle, det vi kan gå tom på i princip och det som det enda som faktiskt funkar hela vägen upp till bra prestationer. Alltså det, det bränslet som vi förbrukar och använder i störst grad. Normalt sett i befolkningen, vi kan börja där, så ligger vi på runt, rekommendationerna är 2000 kalorier per dag i intag och du ska då vara, ligga på mellan 250 och 300 gram kodirater. Så för en 75 kilos person så motsvarar det här ungefär 4 gram kodirater per kilo kroppsvikt. Ja. Är du en idrottare och du springer lite, tränar lite men tänker inte på att du äter så ligger du säkert på 56 gram kodrater per kilo kroppsvikt, tror jag säkerligen, utan att du ens tänker på det. Absolut. man äter man husmanskostlyktor så landar man ofta där. Mm. Eh, men rekommendationen här då eh, från den här studien är ju att om du kör lätt träning så räcker det med mellan 3 till 5 gram kodrater per kilo kroppsvikt. Det är ungefär det du vanligtvis äter. Det är lätt träning, alltså du behöver inte ändra någonting egentligen. Går du upp mot lite medelhård träning, eh, och sen kan vi diskutera vad det är då i timmar och tid och intensitet, men de har klassificerat det som lätt och medelhård och hård eller tuff träning med hög volym. Men på den medelhårda så är det 57 gram och på den tuffa träningen med hög volym så är det mellan 6 och 12 gram kodat i Och det är ju alltså där någonstans på den här tuffa höga volymen 6 till 12 Sex, inte så svårt. 7, eh, 8 mm. kanske går bra med, men 9, 10, 11, 12, där uppe, där får man verkligen börja planera för att få i sig den mängden. Jag tror faktiskt jag hade en, jag har, vi har en han en väldigt duktig gångare, svensk rekordhållare tror jag. Ja, han, han, satt även, han vann även en, värld, en, en jag tror han världsårsbästa nu på 20 km på 1.20 någonting. Alltså otroligt duktig i alla fall. Mm. På, på... Går fortare än vad de flesta springer. Han går fortare än de flesta springer. Och vi, vi snackar lite, om, för han är nere i Australien just nu och gör lite olika studier under Louise Burke och hennes crew. Um, och då har de eh, tiotal olympiska gånger som de testar på lite olika kostinterventioner för att se hur fort kan man fettadaptera dem, hur fort kan man och adaptera dem och liksom vad, vad blir nettoeffekten för typ prestation om man håller på att mixa med allt det här. Det är ju, jag tror, det tredje studien i en serie som kallas för Supernova. Men under när han väl skulle mäta upp hans eh, på högkolhydratsdieten, alltså högkolhydratsinterventionen, eh, och under de här träningsveckorna, så skulle han käka mellan 13 och 15 gram kolhydrater per dag. Jag bara, vad löste ni det för att göra det isokaloriskt? Alltså, liksom så här, att inte liksom få i sig för mycket fett och protein. Och det var liksom... Det samma energimängd varje dag, liksom, ah. alla grupper. Mm. Det var fortfarande mellan 5 000 och 6 000 kalorier liksom per dag som han skulle äta. För han väger typ 73-74 kilo. Och sen en, en, en lång kille, en smal, lång, duktig gångare. Men den här mängden mat var så, det är så otroligt mycket kolrötter om du inte får i dig det liksom här mer energidensitet, med ingen, inga nötter, ingen, ingen olja, inga, inga sådana här grejer. Om allting ska vara från kolhydratkällor så var det alltså, otroligt, väldigt, alltså, otroligt mycket mat. Jag tror jag såg någon av de här bilderna på hans instagram och det är ju liksom eh, mackor med sylt och så sportdryck till varenda ah. maträtt och alltså det är ju inga det är ju inga superspännande maträtter direkt. När, Nej, och sen man, när man, det bara är så extremt. Så. Nej, och sen vänder man bara på det. Hur mycket skulle man, det bara bli en ren LCHF på det här eller så. Då var det bara typ en, en smörklik, nötter och så. Även undvika för att få för mycket protein också givetvis. Ja. Um, för de vill ju standardisera även det. Så att inga av de här extremdieterna med bara fett, bara protein eller bara kolhydrater, de, de, ingenting av det här är gott. Nej, ingenting av det här är gott, <snivå> ja, av det här är gott Men jag ska försöka, få tag i lite studieresultat från det hela, vilket är väldigt spännande. Men jag ska försöka även få tag i de här studien när de är klara och granskade så ska vi ta upp dem i podden. För det är väldigt kul när man kan få en så bra bas mm. och, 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 och dra ut lite data från. Men ska vi vandra ja, vi vidare, vidare i kodat? Vi <laughs> det var jättekul sidospår, så alltså det har ju med kodater att göra. Oh ja. Vi kan ju lätt benämna det eller beröra området K-Rot-laddning för okay. det har ju varit med för Eh, och de hade en bra rekommendation där som jag tyckte var lätt att förhålla sig till. Och nu ska du köra Vasalopp här. Eh, näs, ja, det här kommer ut på tisdag, så det är Vasaloppet framåt helgen här då. Ja, det är därför jag är varm som tusan. Har ja, Du kodartladdar? Ja. ja, ja men jag bara varför jag är så svettig? Men nu vet jag ju. Ja, då så. Det är därför. Ja, fortsätt. E, du beskyller David för allt kaffe, men det är kodartladdningen. Ja, ah, just det. I alla fall, enkelt, upp, eller enkelt tänkt så ska man tänka mellan 1 och 4 gram kodater per kroppsvikt sista måltiden innan tävling. Utöver det här då vanliga att du ska få i dig 8 till 12 gram korreater per kilo kroppsvikt varje dag, typ två dagar inför. Säg 10 gram korreater per kilo kroppsvikt. Det här har vi pratat om tidigare och det finns en länkad artikel om korreatladdning. Men väger du då 75 kilo så ska du ha i dig 750 gram korreater varje dag i två dagar eller i tre dagar till och med. Men det viktiga här då är den sista måltiden innan start och om tävlingen är en timme innan start så kan du tänka 1 gram koreat per kilo kroppsvikt, alltså 75 gram koreater i den. Är det två timmar innan så kör du 2 gram koreat per kilo kroppsvikt och äter du frukosten så tidigt som hela tiden fyra timmar innan starten då. Då får du gå upp riktigt tidigt inför vasan. Mm. men då är det 4 gram gånger din kroppsvikt. Precis, precis. Så det är en lätt grundregel. Det är lätt att tänka så. Mm. En ja. Jättebra grundregel faktiskt. Alltså, jag kommer starta vid sju, mm. så jag kommer inte käka någonting. Nej, när jag kommer göra, jag kommer bara ta sportdryck. I, alltså 75-80 gram har jag planerat. Alltså en, typ en dubbel dos, 90 gram kolhydrater. Så jag tar lite i överkant. Um, och sen så har jag bara en tom mage och det sista jag säkert i dagen innan. Det är så pass tidigt. Mm. För då slipper jag gå upp i 4-5, för det behövs inte. Det jag ska göra är att på leven lite extra, för benen när, när gick starten? Sju. Men när skulle du gå upp? Eller när, när drar du din sportdrycksfrukost? Ja, det gör jag vid sex, alltså i bussen dit kanske. Ja. Ja. ja men då blir det ju det. Du, du, du ja. kommer konsumera ungefär ett gram KRA per kilo kroppsvikt. Precis. En timme innan. Och jag ser till att ta lite lite mer för jag vet att man kommer ut och gå omkring med stavarna. Liksom, och så här, Vart ska man ställa skidorna och på det här. Ja, det, det är lite laborering där och det vill jag... Man är ju ja. alltid, alltid lite extra nervös. Ja, ja, är alltså, tävlingsnervös. Så när man inte bara gå under den, liksom en, en liten en vimpel liksom, och ställa sin startfolla um, så, så är det... Ja, det är en liten apparat där. Och det är också vettigt att tänka att det här kanske är, de rekommenderar då sista måltiden, alltså en timme innan, att du inte försöker äta en frukost 30 minuter innan eller 20 minuter innan, utan sista timman, då äter du inte. Nej. Du kan ju liksom, du kan dricka lite, kanske sport, alltså väldigt enkla korvartskällor, men du äter ingenting sista timman, utan då fokuserar du på tävlingen. Ja, ja. Um, det kan vi också göra, en pytteliten liten i Mm. Om det är så att man älskar, så säg, säg att du är en person som du vill verkligen äta i, frukost innan du går ut och tränar. Om du äter en väldigt, om vi, vi kallar det för bra frukost, en sammansatt frukost med låt oss säga liksom havregryn. – vi, liksom, vi, vi En gröthallick med lite äpplen på och lite ja. kanel och den så. Här glas ger, och. Ja, den här ger i stort sett noll energi. För den tar för lång tid att bryta ner. Så man, man har sett det, liksom, om, du, om du äter och sen så har du fyra timmar senare så kör du en prestation så har man sett att men då tar vi verkligen från leverglykogenet, vi tar från, eh, vi tar från fettväven, vi, liksom, vi belastar kroppens eh, endogena reserver. Men om vi äter väldigt snabbt in på, vi ska köra vår prestation eller vårt träningspass, ja, men då är det som att du egentligen fastar. För kroppen hinner inte, med undantag ifall det är väldigt snabb energi. Till exempel sportdryck, och gel och liksom, alltså flytande snabb med glukosfruktoskomposition. Då hinner det ju upp. Men halva grejen med mat är att det ska gå långsamt. Det ska ge ett lågt insulinslag. Det ska liksom, en, en måltid som vi käkar kan ta upp mot 10 timmar liksom att bryta ner och helt och hållet tas upp i kroppen. Ja, jag ska hålla dig mätt och ge dig energi över tid, mm. alltså tills du ska äta igen. Ja. Så en kort sidogrej som ändå går in i lite grann laddningsapparaten. Vi kan, ju, vi kan ju snabbt gå in på det här, sista timman, alltså om du bara ska köra det, eh, prestationer som bara håller på max en timma, då nämner vi det här eh, alltså, munskölj. Absolut. Du Just behöver det. liksom inte krona till i mer än så. Jag drar upp de här studierna från i vår artikel om munskölj. Finns en sån också där man såg på cyklister som körde 60 minuter time trial och så fick de medel utan munskölj och munsköljen gjorde att de presterade mellan 7 och 14 procent bättre. Och det är rätt mycket bättre bara på att skölja munnen och de sålde absolut ingenting utan det är bara i gurgla runt spotta ut. Ja, och det ska gurgla runt i alla fall i 5 sekunder. Mouth is with 5 seconds with either 77 or 14% Maltodextrin solution. Så det viktiga om du får in någonting i munnen så skicka inte in det och spotta ut på en gång. Det måste verkligen ligga där och gutta till sig lite Det är viktigt, annars blir det lite annorlunda. Det funkar inte. Och du kan inte ha det för klien heller. Det här är ju mellan 7 eller 14% solution. Och det gör ju också att, det är ju samma som prestationsökningarna. Och det är ju en väldigt rimlig höjning där. Mm. Alltså 14 procent det är ju 140 gram per liter. Och det är det 70 gram till en halv liter, alltså det är ganska hyfsat starkt blandad sportdryck som du sköljer med. Mm. Så därför, alltså, därför, därför för kan man ju se eliten, liksom. de kan ju liksom ta och, och alltså, de dricker ju ofta, alltså, de spottar ju inte de andra plastformerna. För det finns ju ingen nackdel med att, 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 att eh, svälja det. Nej, då får du också i dig det. Ja, men däremot så verkar det inte vara så att det, att det blir bättre signifikant. Så att liksom bara liksom att stimulera sensorn i munhålan, är det, är det som är det absolut viktigaste. För jag tror att man har test, gjort, gjort liknande studier, man man också testat att dricka istället, och då liksom det är samma, samma grej. Mm. Um, men, hade man, men körde man det däremot i armen? Ja, så blev det ingen, nej, precis. Gjorde man inte intravenöst, så blev det ingen förbättring. Så var det tror jag. Um, för att då fick du inte liksom det sensoriska påslaget. Nej, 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 just det, ja precis. Nej, så att men däremot så om du får det sensoriska påslag och dricker det så har du lite grann som att du spottar ut det och får inte intravenöst. Kan man säga. Men, men, men de allra flesta av oss kör kanske inte prestationer på just 60 minuter utan man kör prestationer på halvmara. 1.20, 1.30, 1.40, 1.50 och så vidare. Sen helt plötsligt så slutar spotta. Ja, och kör du på 60 minuter så kanske du ändå tar någonting, en gel, man kan skölja med en gel, dra i den, spotta ut den och ja. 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 Så eh. vi går in på nästa makronutrient. Ett riktigt... Eh, ja, den är godaste? Den, ja, det är det ju. Ja, men det ja är... Den, den är väldigt god, framförallt i kombination med den första. Ja, fett här alltså. Mm. Kålrotter och fett, den här. Alltså Snickers. Ja, eller eh. paj. Eller paj, Men vad, vad är det med det här? Det är socker, det är vetemjöl, det är smör. Jag du tar bara en chokladboll, det är ju smör och havergryn och oh, socker. Vis. Alltså det är... Alltså alla de här mixarna är ju supergoda. Ja, men om du bara dricker, käkar socker? Om ja, du bara tar smöret? Ja, Eller bara det, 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 blir, det blir kaos. Ja det är jätteäckligt. Så du bara, bara grädde? Nej ja, men addera lite socker i grädden. Ja. Plötsligt så blir det godare. Mm. Ja, den är ju magisk. Alltså grädde med socker och lite jordgubbar, det är gott men bara nej. Mm. Så, så, och det här vet ju, det här, det här är förrädiskt givetvis. Mm, mm, så um, om vi bara pratar fett här nu så är det den godaste, men framför allt i en härlig kombination. Men uh... ja, vi har inga specifika riktlinjer på fett. Alltså det, nej. de anger inga, utan minst 20% av energin eller kalorierna i kosten bör komma från fett. Och det är för allmän hälsa och välmående för att du enkelt ska få i dig liksom den här energin som du behöver över. Så sikta på att 20 av energin är fett. Så var absolut inte rädd för att konsumera fett Nej. i kosten. Verkligen inte. Grejen är att man alla kommer ju upp dit om man äter mat. Och så fort ja. du äter allt från, låt oss säga, alltså det, det finns ju fett i allt. Ja, till och med så. i havregryn som vi precis pratade om. Ja, och det finns fett i. Så har du, käkar du sån här klassisk, liksom, återigen, nu är jag inne på nötter igen, liksom så, så får du med dig väldigt mycket fett där i och smör till exempel eller olika mjölksorter, yoghurtar och, och, och sånt man lagar i, eller steker i. Så att man kommer egentligen inte undan detta. Men det finns däremot bodybuilders. Ska man, säga. man bara försöker verkligen bara dra ner på detta ordentligt. Då kan det bli dumt för testosteronproduceringen igen i kombination med, med lågt underskott. Så man ska ju verkligen inte. Man ska inte sky fettet. Nej, nej. Så, för fett är bra. Och de har då en rekommendation också att där om du håller på så pass länge, deras, deras eh, idéer här då, eller de skriver det som att om du håller på mer än två och en halv timme, ju längre du håller på desto mer viktigt det är det med totala energiintaget. Eh, och av praktiska skäl så är det ju inte alltid enkelt att få med sig så mycket kalorier, energi som du behöver bara i rena kårartskällor. Och då säger de liksom att då kan du lika väl ha mer energitäta livsmedel som en snicker som kanske ger då, eller en chokladkaka som kan ge 500 kalorier medan en kodratpar kanske bara ger 200. Du kanske alltså får dubbelt så mycket energi på samma vikt när den på. Eh, och då därför så håller du på riktigt, riktigt länge om du är en ultralöpare. Som en sån här någonting. Precis. Alltså då kan du mycket väl ha med dig en, en par rune kakor med lite så här smör och grädde. Och, absolut. Lite absolut. mer sammansatta. Så Jag brukar säga så här, liksom att om, du, om, du, om, om du också kan lösa 90 om i timmen så ska du kanske inte försöka som ultralöpare att, att som 12 timmar uppåt. Försök inte att öka det här nödvändigtvis till 110, 120, 130 utan försök där att säga, okej, hur kan jag få mig gränsen för kolerater och sen addera till fettet. För kan du addera till fettet och fortfarande få det här att gå ihop, då behöver vi liksom så här. Då bör vi liksom minska gapet mellan vad du har förbrukat och vad det faktiskt har kostat vad, du, vad du faktiskt har fått i dig. Mm. Och det är väldigt positivt för just ultra distanser. Mm. Så eh, det var det om fett. Vi är en liten sidospår de med, eh, nämnde om ketoner också. Eh, det finns inget stöd i dagsläget för att eh, ketos eller tillskott av ketoner, alltså exogent sådana här ketonkroppar eller, det. heter hallonketoner och det här att det har någon eh, prestationshöjande effekt whatsoever, oavsett distans. Så, eh, inte ens de nya eller sådana supplement du Nej, eh, vi låg ju upp på Umaras mm. Facebook inte så länge sedan. Ja. Och upp pratade om tre stycken saker som är spännande och det var ju ketoner, Eh, inte, keto, inte hallonketoner, de andra ketonerna, ketonestrar Just tror jag det är. Det. Ja. Eh, så de eh, som har potential att vara intressant framöver, men forskningen är fortfarande extremt dålig, eller det finns liksom ingenting, så de kan inte mm. säga någonting ännu. Så än så länge säger man fortfarande om ketoner att nej, förmodligen, vi vet ingenting om det. Vi hänger på det när forskningen blir tydligare. Ja absolut. Det är jätteskoj. Det var ju som, som, som fett till exempel. Fett var, spåddes ju vara väldigt eh, kraftfullt med MCT. Alltså kokosfett för mm. Mm. att det skulle tas upp parallellt med, med koldraterna. Men så fort man fick i sig mellan 20 och 30 gram MCT, så redan där så började magen och tarm, eh, tarmen bråka så att man inte längre kunde få i sig kolrotter. så nettoeffekten blev sämre. Man kunde få i sig energi, men du kunde fortfarande bonka, eller liksom gå in i väggen, för att du får i dig för lite kolrater, för att hela systemet är belastat med, med fett. Um, så det är därför rekommendationen, liksom, trots att de kan tas upp parallellt, att ja, men kan, om det här hämmar ditt kolratintag under prestation så är det en dålig idé. Men som sagt, under ultror så är det dess, kan, kan det däremot vara bättre, för att du ligger på en lägre intensitet och det är viktigare att få i sig eh, mer för kanske energibalansen. Um, så därför kan man se alla möjliga spännande koncept där uppe. Jag säger, du kan ju och göra nästa artikel om ketoner. Alltså den review mm. som, som jag hade med i citatet här. Uh, det är från 2017, senaste review, Keton bodies and exercise performance, the next magic bullet or merely a hype. Ja, den här varit spännande och det är Lukvan Luna som är, med, som är med i den. Det är bra, det är kul. Uh, och, där går, och det var den här studien då, mm. uh, senaste reviewen från 2017, som kom Just fram det. till att uh, det finns inget, uh, no evidence to support the use of ketone bodies as an ergogenic aid. Mm. Men uh, jag menar, den de fortsätter ju som, som nu då, upp senast för bara några veckor sedan pratade om att vissa ketonkroppar och då ketonestrar ändå kan vara intressant i specifika tillfällen. Så att vi, uh, vi är på det här området också och petar. Mm. Det här har varit väldigt intressant att exakt veta hur själva nedbrytningen fungerar. Vi har hyfsat koll på att det liksom går via, liksom via levern och, och sådär men mm. verkligen få en fullständig förståelse. Ja, det, det kommer, det, är det kommer. K-acetyl, konsym, A. Ja, mm. uh, uh, nej, det ska inte dyka ner där men uh, japp. Vi, jag tycker vi går vidare till protein istället. Det tycker jag, det här är kul. Protein gillar jag. Ja, och även när det gäller protein så finns det inget så här intag under, mer eller mindre, det är inte prestationshöjande. Däremot är rekommendationen att ditt dagliga proteinintag bör ligga på runt 1,4-2 till gram protein per kilo kroppsvikt. Ganska nykorerat. Ja, ja Det har varit uppe typ på 0,8 ett bra tag där för idrottare, alltså under 1 gram, men nu är det upp mot 2 gram till och med. Och det här är ju 100-150 gram protein för en normalviktig 75 kilos person som jag alltid brukar räkna med. Mm, precis. Och det här bör ju då vara ett fullvärdigt komplett protein eller att den totala sammansättningen är fullvärdig, vilket innebär att du kan kombinera baljväxter och spannmål mm. och få fullvärdigt protein. Så det behöver inte vara, varje sak du stoppar i munnen behöver inte vara fullvärdig, men den totala måltiden bör ha ett fullvärdigt protein. Ja men precis, och det handlar också om att få de här proteinpulserna för att kunna ta hävstång på den också. Mm. Jag tror att man har sett att tre tre pulser per dag är positivare än om man bara har en puls. Um, så att du kan teoretiskt få allt protein via en måltid. Men det är liksom det är positivt att få den här frukost, lunch, middag eller om man nu ska köra periodiskt fasta, lunch, eftermiddag och sen middag igen. Liksom att man försöker liksom att få en här antal intagen som stimulerar proteinsyntesen. Det vill eh, säga man trycker på dags att bygga muskler, dags att återhämta sig knappen fyra gånger per dag och inte bara en gång. Ja men precis, precis. De har en liten notis här om att eh, för muscle soreness så kan deras position statement vara att de, de rekommenderar 0,25 gram protein per kilo kroppsvikt och timma tillsammans med 30 till 60 gram korater i timman då för aktiviteter som håller på längre än en timma. Så att du har faktiskt, du skulle kunna då för att undvika, eh, ja men massor av nästan alltså träningsverk i mångt och mycket så eh, kan också tillföra lite protein under tillsammans med sporttrycken, alltså under aktiviteten. Huh. Uh, och det är ju, då ska vi också säga det är ju i syfte just bara ja, då precis. att i christmas sones. Om du då tillför, säg att du väger 75 kilo, vad är 0,25 gram på 75? Det är väl knappt 20 gram protein i timman. Alltså det, det i sin tur kan ju hämma att du inte får i dig lika mycket kodirater, energi, totalt mängd kalorier eller att göra att magen börjar spöka och då är det ju inte prestationshöjande. Nej, precis. Men det, däremot så kan det här kanske vara intressant om man är, nu teoretiserar jag lite grann, men säg att du kör, du är en individ som väldigt lätt får träningsverk när man kör långa, långa cykelpass. Mm. Um, och de här långa cykelpassen är hemma de kommande dagarna för att kunna liksom, träna igen. Um, då är det positivt att för det första liksom, så här, titta på hur lite energi, är. går du tom det nu men om det inte hjälper att liksom lyfta upp det, eller sagt, om det hjälper en del, för det kommer hjälpa, men du är fortfarande väldigt, väldigt sliten, så kanske du också ska titta på att, ja, men inta lite protein under de här långa, långa, långpassen, om du känner att det här är, eh, alltså hämmande för de kommande dagarnas liksom verklighet eller hur man liksom fungerar som idrottsperson. Möjligtvis, men som sagt under aktivitet eller alltså under typ vätten runt eller Vasaloppet eller liksom Ironman, eller de här liksom, längre, eller halvdistans för all del då är, då skits, men nej, nej inte skitsamma, men ad, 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 du är sliten dagen efter. Ja. Och det är ingen som kommer att köra ett intervallpass efter två dagar. Nej, och fokusera där i sådana fall om något på att verkligen få i dig protein och snabba koder direkt efter. Där har du det. Alltså 20 gram, 30 gram fullvärdigt protein inom en halvtimme efter avslutat Vätterunda. Mm. Det är ju någonting som verkligen kan hjälpa din återhämtning ihop med, vad är det är, gram kodrater per 20 kroppsvikt, så säg att du får i dig 75 gram kodrater för min testperson här då och 20 gram protein. Du får i dig 100 gram dos där. Det hjälper nog mer än att du faktiskt försöker få i dig lite protein varje timme under Vätternrundan. Ja, men absolut, absolut. Så att, så en bra notis, men separat. Vi går in på, ja, kanske inte makronutrient, men vi går in på vätskeintag, mikronutrienter och vitaminer och mineraler. Så vi kör den här sista lilla knölen utav ja. det här hela. Vi har tagit de stora nu. Ja, precis. Och för de allra flesta så är törst en väldigt, väldigt bra indikator. Och, och, men, men om det är riktigt varmt så du ska tävla och prestera, så är det nog väldigt, framförallt är det viktigt att ha tränat under de förutsättningarna så att du hinner att hantera hur törsten kommer att påverkas av detta. Så alltså, Jag tror att att dricka för törst är en jättebra rekommendation men säg att du alltid bara har kört som du har kört kalla trainerpass och sen så ställer du dig och ska köra en halv distans i Dubai. Och sen så är du inte det minsta medveten om vad det här innebär, som att kroppen du kommer svettas kopiösa mängder men du, du kanske inte kan få i den här mängden vätska för att du är inte är van vid, du har inte tränat på det. Det är givetvis jättesvårt. Alltså om man inte kan komma ner och bo där nere, alltså en längre period. Alltså gärna, jag tror att en bra värmeacklimatisering är upp mot 10 till 14 dagar, tror jag det är. Ja, det är det spannet. Och, det, och den kan ju också behövas i Sverige. Men högst så mm. kör man Ironman i Jönköping och så är det 30 grader och solsken den dagen, men så har det varit mm. skitväder, klassiskt Sverige hela vägen fram till dess. Ja. Alltså, så det här behöver ju inte bara hända för att man åker utomlands. Det nej, kan nej. ju ske även på en här tävling. Ja, men verkligen, verkligen. Så då rekommenderar jag många människor, liksom, som om man har en liten pain kan vi hemma, liksom, och stänga av fläkten och stäng lite så här. vi har fortfarande med ventilation så du har syre i rummet. Men att kör rejält och svettas väldigt, väldigt mycket och lyckas. Och alltså, överdrick, alltså lär dig att kunna konsumera mycket vatten så att magen kan hantera det så att du också kan alltså, dricka efter den törsten som du kommer att liksom hantera under prestationen. Så man blir flexibel utav det hela. Och är du väldigt nördig så är en rekommendation här att också väga sig inför de här passen, mm. dricka under passet, och väga sig efter och få en känsla för hur ser min svettförlust ut? Mm. På, i grova drag. Eh, du kommer ju förlora även glukogen så du kommer ju gå ner i vikt av andra saker som inte bara är vatten. Men eh, för att få en koll lite på hur mycket svettas jag faktiskt? Mm. Så är det jättebra att bara våg före och efter. Hur ja. mycket har jag druckit? Och sen då räkna ut vad har jag då även förlorat? Ja, för är du tom på vätska så ska du ha tappat liksom eller energi så ska du ha tappat 2-3 definitivt. Du ska mm. det för det är ingen prestationsförlust här och du kan även tappa mer. Men har du tappat 4 redan efter ett två timmar och du har tio timmar kvar på en Ironman. Då är det onödigt liksom. Kroppstemperaturen går upp. Um, och hjärtat får slå lite hårdare för att blodplasma volymer, det finns mindre blod att pumpa så hjärtat måste pumpa fler slag. Ja, så rekommendationen är egentligen att träna på det du ska utsätta dig för. Var lite medveten där, annars så kommer det vara tufft. Och eh, en sista grej där, mm. att din eh, färg på kiss är en utmärkt indikator med om jag hydrera. är hydrerad eller inte. Alltså om det är helt, om det är ljusgult eller klart, du är hydrerad. Kissar du apelsinskal på morgonen innan tävlingen, Gott alltså, ja, är mitt drick. du är inte tillräckligt hydrerad. Och förhoppningsvis hydrerad. Så, så är det här en liten liksom så här, hm, är, är jag törstig nu? Om mm. du inte är törstig, jag vet inte, kolla upp det kanske. Men, men du bör ju vara törstig ifall du är liksom kraftigt dehydrerad, det ser ut så. Liksom. Mm -hmm. så det, jag tror vi har en studie på det, men vi även en skala också hur det ser ut. Ja, det finns som säger ja. färg på din urinbild. Ja, den är ganska äcklig. ändå. Ja, vi kan se den. Jag tror, jag tror den finns i artikeln om vätskintag, men kan om jag är inte det? så ta en tittare. Ja. Sista kan vi bara snabbt gå igenom. Ja, det kan vi göra. Då har vi vitaminer och mineraler. Um, och då är det liksom att en balanserad kost täcker våra behov. Ja, det är väldigt, väldigt, få av oss som har brister. Um, det finns lite brister på alltså allt mellan järn och, och, och um, ja, det är väl egentligen framförallt allt det hos. Ja, vitamin B12 men... för veganer, vegetarianer. Ja, um, men de så är vi även supplementera på kalcium, D-vitamin och riboflavin, riboflavin och zink med. Um, men är man vegan så har man nog lite koll på detta förhoppningsvis. Ja. Uh, och för oss i Sverige så specifikt och det var inte med den här reviewen jag tog upp just just det ändå. D-vitamin för oss. Den här reviewen kommer från USA. Uh, och jag tror det var... Jag kommer inte ihåg exakt vad det var. Men de, Boston. Boston var det kanske. Ja. Ja, men det var ganska långt ner i alla fall. Mm. Jag ta en snabb titt här. Gör det absolut. Nej, det stod inte där. Mm. Här, det. Kalifornien. Det är ju ganska... Ja, det, så de har ju rätt mycket Sol. Ja, det är den. Den är lugn. Ja, okay. sen inkluderar man ju review. En review, review inkluderar ju studier som kan vara gjorda över hela världen. Eh, högt och lågt och hej kom och hjälp mig. Eh, men överlag det jag skulle komma till var att för oss här uppe i Norden så solen eh, genererar ju inte D-vitamin i vår hud eller vår hud genererar ju inte D-vitamin av solstrålarna för en typ mitten april någonstans där Precis. runt våra breddgrader eller början april. Så det är det ju tag kvar till dess så att därför rekommenderar man ju också lite D-vitamin under våra mörka månader om du är idrottare. Ja. Så, jag tror att vi nästan, där har vi i alla fall gått igenom det här jättekul område. Ja, liksom att Belysa framförallt som en helhet sådär. Avsnittet så är på 39 minuter. Ska vi ta en och annan fråga på detta också? Ja, vi kan, så att vi ju... kan beta av de här rackarna också. Det här är Jobba i lite i alla fall. Ja, vi försöker. Det kommer ju nästa vecka, ska ju komma en, ett helt frågeavsnitt, ska vi bränna av igen? Ja, det är ju så. Ja, det är galet. Vi Okej. har ett litet... Ska vi pitcha om det? Ja eller vi kan pitcha om att våra pitchar är inte så här, det här är inte helt 100% så att det kommer bli så Nej, här. men vi har en lösning. <laughs> men eh, vi, vi funderar på att skapa en podd till. <laughs> ja, men vi, vi, tanken är så här i alla fall. Så nu ska ni få höra så här lite bakom kulisserna hur vi resonerar. Um, vi, kommer, vi älskar de här, att ha ett topic varje vecka. Prata om en artikel, ha en intervju och så kan man liksom vara liksom ett område. Um, nu kommer det in så mycket frågor och det, blir, det, liksom det är ett frågeavsnitt i ASUM. Awesome, men vi tänkte alltså, men med det här frågeavsnittet kan vi ha tätare, så man kan få svar en tätare. Ja, inte var fjärde vecka, för det ungefär så vi ofta vi hinner svara på dem nu. Ja, så nu måste klumpa ihop den. liksom. Ibland så hinner vi inte med i slutet på en podd, så vi tänkte att vi kanske ska starta en podd till, där vi liksom drar upp liksom någon, någon veckans, eh, typ, inte händelse, och så, så blir det liksom att vi liksom tar de frågor som finns. Um, och så ja. försöker vi att liksom klumpa ihop detta till ett eget, så här liksom, lite, lite lättare avsnitt. Ja, som mindre. kan bli, baserat på många frågor som har kommit in, så kan det vara allting mellan tio minuter, vi kanske inte ska ha kortare än tio minuter för det är knappt värt att lyssna på. Nej men det blir ju aldrig i och för sig. Nej men säg tio minuter till en, ja vad det nu blir, vi får ja. se hur mycket frågor det är. Ja men det, det, det kommer säkert vara ungefär samma avsnittslängd i snitt, det tror jag nog allt, men, men det hade varit en, en bra lösning tror jag. Ja. Mm. Nu Så... får du... Om vi kanske har en timme över så kanske vi gör en podd till. <laughs> ja. Känner på så här, har jag tagit med vatten över huvudet nu, jag vet inte men det här är för jäkla roligt faktiskt. Det är, det är, jättebra, ja. det är bra frågor och jag tror att det hjälper många också. Liksom. Ja. Det, det är det viktigaste. Det är skönt att bara hålla på och prestera mera. Ja. Men vi gör så här, vi går in, vi går in på frågan som kom där. Ja. Ska jag läsa Tyk första? Vi sätter den jag där? Se typ Nej, men jag har en, en mick i vägen här nu. Mm. Men, vi börjar bli lite äldre för man får alltid, när man alltid får börja zooma. Nej, nu är det kört. Jag kan läsa den första. Yes. Hej, jag har en fundering gällande distanspass. Distanspass ska vad jag har förstått vara lugna, drygt 60 av maxpuls. Eh, men det är ju inte alltid ens kamrater man ska cykla med på samma nivå och ibland är det lätt att man får ta i en del. Det är inga problem med orken ibland, men jag har legat runt 80 av maxpuls i 4-5 timmar. Och jag har förstått ger det inget att ligga på denna mellanmjölksnivå eller hårdare under distanspass, men man, utan man blir bara mer sliten. Kan det någon gång vara bra att köra hårt längre perioder? För det är ju det jag gör på tävlingar, till exempel långlopp, alltså där du kör gör mellanmjölk i flera timmar. Ja, och alltså svaret på den frågan är alltså givetvis. Alltså mellanmjölksträning, om man nu ska säga det här att man ligger runt 80% det är det är väldigt bra träning. Som sagt, vi tävlar ofta där. De flesta kör Vasaloppet, vettar runt på just lite över snacktempo. Det är lite halvintensivt, men det är under tröskeln. Liksom, alltså man är där och gröt, grötar. Ja, Högzon 3, zon 4, tävlings... Så att man ska verkligen säga att alltså, det här ger ju mer effekt än att ligga i den lugna zon 2, alltså rent så här slitage, stimulering och alltihopa. Men det finns en baksida med den. Och Baksidan är att man blir mer sliten av den, så det är svårare att prestera när man väl vill ta i på sina Designerade fartlekspass, designerade intervallpass, designerade långpass med farthöjningar och så vidare. Så det, det, det är därför man ska se så att inte mellanmjölken tar över. Men om man har, låt oss säga, 4 till 6 timmar i veckan, så alltså, götta ner det med mellanmjölken om det är så att du också kan ta i bra på intervallerna och känna att du är fräsch där. Är du inte fräsch på intervallerna när det är dags för dem, då är det troligtvis de andra passen som har slitit för mycket för att säga att man helt, jättebra förklarat där. man är helt ska undvika mellanmjölk är ju som att säga att du ska inte köra fartpass i tävlingsfart. Eller hur? Och det är ju helt fel. Nej, och det ska du göra ju också. Så att en viss del i din träning ska vara mellanmjölk för att det är din tävlingsfart. Nej, men. Absolut, absolut. Jag brukar ofta säga att man kan undvika mellanmjölken. Nej, en anledning till att man ska undvika mellanmjölken för mycket, det är för att det blir också lite högre skaderisk, framförallt för löpare. Så jag ser att du kör som intervallet till 1000 meter, kör åtta stycken 1000 meter i, i fyra fart, låt oss säga. Um, vilket är ett jättebra intervallpass för löpare. Man får löpekonomi, man springer över tröskel och man har kanske en kort, kort vila också, så man ligger och får, får, får väldigt, väldigt fin träning. Om distanspassen nu går i 30 fart, 4.30-4.40 ja, fart Um, så kommer det här att vara ganska så slitsamt även för leder och ligament så att man riskerar att skada sig för att intervallpassning är ganska intensiva. Mellanmjölken blir intensiv, lite farlig för skaderisken, än ifall vi istället hade sprungit i 5.30 eller till och med 6 fart eller beroende på vem du nu som lyssnar, så här, ännu lugnare. Så, så det finns andra aspekter än bara liksom hormonellt övertränad. Utan även liksom skaderisk sammansättningsmässigt. Det, det känner jag själv, ja. jag är inte jag är ung, jag är 32, men redan jag känner att om jag har sprungit ett för hårt distanspass med en duktig löpare jämte mig eller så där, och det har varit lite trissa tempo 4.40, så jag klarar det rent så zonmässigt. Men jag börjar då så här, Nu är jag väldigt tajt här alltså. Nu knäna är lite ömma, som jag inte känner om jag har sprungit samma distans fast i 5.20, 30. Och det kommer ju, det är hemma ju din träning sen då, de ja. efterföljande dagarna. Ja, för kontinuiteten kan bli lite hampered. Man måste säga, ah, jag vågar nog inte ta det passet för den där känningen är lite läskig, jag byter idrott. Ja. Och så har du ett intervallpass mindre högst den veckan och kanske ett, missar någon mil lugn löp. Och, ja. Ja. Så se det, se, försök, försök att zooma ut liksom och titta på vad, vad, är, vad, vad, kan, vad påverkar det egentligen um, i, i ditt fall här? Um, individbaserad tips. Ska vi Ta en fråga till. Ja, det gör vi. Det här är ju så här, nu är, riktigt, nu är det en biomedicinfråga här igen. Ja, men det har vi den. Den här är kul, för den där passar ju väldigt bra in i det vi faktiskt pratar om. Ja, du var på lite med hormoner och grejer här nu. Ja, visst. Jag ja. läser och du får svara. Um, har ni lust att ta upp ämnet testosteron? Tips och metoder för att öka detta. Och djupdyka i alla kosttillskott som sägs öka uh, detta. Tack på förhand. Edith, det finns väldigt många myter kring detta och ni får gärna bekräfta slash avfärda ett gäng av dessa. Ja, Första myten är väl egentligen typ så här att du inte, alltså det är väldigt få av oss som har testosteronbrist eller har låga nivåer av det. Nu var vi ju inne på det här i artikeln, eller i artikeln, är som liksom att 40 av männen som ligger på energibrist eller har ätit för lite kan få det, så att det är ju inte så att det inte finns eh, det. Men så länge du äter ordentligt så ska du inte ha några bekymmer med det och för i ja. den energin du ska få i. Jag tror att mitt, mitt testosteron under Sverigetrampet, det var nog i stort sett obefintligt tror jag. Ja, jo, men där åt du ju ingenting på 14 dagar. Nej, precis. <laughs> och tränade. Och så, så där funkar det lite grann. Det, det är ju att um, vi har, vi människor, vi är väldigt olika. Alltså du känner ju säkert någon med väldigt grov skäggväxt eller liksom hårbeklädnad överlag. Ja, um, klasskompisen i nian som eh, ja, hade skägg. Eh, för vi, ett år för alla andra ungefär. <laughs> Precis. Och så lilla Simon så här, som vägde 42 kg när han började nian tror jag. Liksom. Jag var en sån här, jag vet inte riktigt. Har du kommit in i tonåren? <laughs> så jag, jag var lite sen där. Så att jag, jag, jag är inte den som är den, den manligaste mannen. Men skulle man mäta mina, till exempel min testosteron så har jag, jag, kanske, nu gissar jag, kanske lite lägre absolut värde. Men det, det kan vara allt mellan 160, nu tar jag siffror som jag hittade i studier här, 160 till över 1100 nanogram per deciliter testosteron. Och värdet i sig säger ju ingenting, men det säger ju att det finns ett sjukt individuellt spann. Ja, så re, alltså en låg testosteronnivå ska ses till individen framför, ehm, mellan män, mellan kvinnor och mellan könen eller i könen. Och rent sett testosteronproduktionsmässigt, alltså, det, det produceras ju i våra testiklar. Jo. Och vi pikar någonstans i produktion runt 18 års ålder. Hej, allting händer samtidigt där någonstans. Mm. Och sen därefter så tappar vi, är 1-2% varje år efter 30 år. Ja. man ser typ, men det, det fortsätter, det pikar runt 18 men sen så ökar eh, produktionen när den är fortsatt hög upp till ungefär 30 någonstans där och så går det en sån här liten fin bulle i kurvan och så går det lite ner för ungefär 1-2% varje år från 30 bast ner tills eh, vi kolavippen vippen. Ja, ja. sen dör vi. Ja. ja, och det är inte så kul. Nej, det är inget kul. Och om, vi då, om vi då ska så här titta på, nu är vi väldigt bittra här nu då, så att, men om vi nu ska titta på lite så här, vad sänker den här rackan? Vad sänker den här? Och det har vi inne på lite innan. Uh, mer träning än energiintaget, alltså relativ energibrist, det sänker. Um, för lite aktivitet, det här är kul, för lite aktivitet och övervikt sänker också testosteronproduktionen. Så du vill som liksom ha en viss aktivitet, eller aktivitet är positivt för testosteronproduktionen, för hälsan, för att vi ska må bra. För mycket utan att äta är dåligt. Ingen aktivitet alls och mycket mat är dåligt. Och det ökar ju också din östrogenproduktion. Mm, Lite övervikt där. Kommer chipstutarna? Ja, jag väntar bara. Nej, jag får elak. Och sen har vi också alkohol. Givetvis. Ja. Alltså alkohol brukar vara en sån här bov i mycket, men det sänker också testosteronproduktionen om du dricker tillräckligt mycket eller för mycket. Ja, nu pratar vi inte liksom ett, ett glas vin på helgerna. Vi, vi står ja. inte här och rekommenderar alkohol. Nej, men det var ju typ binge drinking. Ja, det var binge drinking. Alltså just där och då så har du sänkt alkohol, testosteronproduktion. Och tittar man på folk med, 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 vad heter det, eh, besvär, alltså liksom alkoholbesvär så har de en sänkt testosteronproduktion alltså, och då är det som liksom alkoholister och sådär. Mm. Um, det är allt möjligt som är sänkt där för all del. Men även då alltså, i alla binge drinking, om du går ut, säg att du går tillbaka till, om du, du kanske du är typ 22 år, men 22-åriga 22, ut på, 22 Tommy ut på krogen kunde ju lätt dricka tio öl. Ja, just och, där och då var du ju inte den mest Just där för och då så kanske man inte var det mest för Nej, det är lite testosteronstinta. Nej, precis. Men du kanske tyckte det var, du var Jo, jo, men det är ju en annan femma. Ja, det, det korrelerar inte med upplevd snygghet och testosteron eh, i kroppen. Nej, exakt. Eh, um, sen har vi för lite fettintag i kosten. Ja, till exempel, låg kraftig diet. Mm. Så. Kraftig diet, för låg fett överlag. Eh, också korrelerat med sänkta testosteronnivåer. Eh, högt blodsocker. It's a big no-no diabetes typ 2, det vill ja. säga att man har lite förhöjt för tid. Mm. Och de som oftast får detta är ju ofta lite inaktivitet. Ja, och så har de lite, redan lite övervikt, oh, I må många gånger i alla fall. Så vi, men vi vänder på det. Strategi för att öka det här istället. Så det, det här blir inte så mycket så kosttillskott för att öka testosteronet, för att ja, det är verkligen fel väg att gå. Ja, och att tror inte ens alltså det finns. Alltså, om, om det finns, det, det kan säkert peta upp det lite, men om det finns sådana här saker som faktiskt ökar testosteronnivå, då är det läkemedel. Ja, alltså det finns, det finns två saker. Eller doping. Ja, det finns två saker och det ena är icke tillåtet. Det är, liksom, det är hormoner, prohormoner, som du kan få att öka um, och det är, det är inte bra. Det, ska du inte, det får man inte ta om inte man har medicinska ändamål liksom, för det hela. Um, men det andra är ju är, om du har brister på eh, vissa mineraler till exempel och då har vi. bara som gör att uh, zink och de här ja. som gjorde att du precis har för lite, lite produktion. Ja. ja, så att till exempel om det finns ett par saker som funkar så är det zink och vitamin D. Men det är om du har brist på dem. Har du inte brist så blir inte mer bättre, så du kan inte så här uh, boosta din testosteronproduktion av att liksom knapra mer D vitamin eller liksom hinka i det mer zink. Nej, man ska skilja på från låga nivåer upp till normalnivåer och vad som funkar, vad som gör att du får mer än normal, nivåer som man pratar om. Precis, Så därför är det liksom, vad bättre att helt enkelt belysa att um, det är andra saker som höjer det bättre och då är det till exempel ja, fixa sömnen. Det här är en ja. viktig bit, sov tillräckligt mycket men inte för mycket. Tills du vaknar. Ja. Just den där studien, där var ju typ de som sov mer än nio timmar fick ju till och med lite sänkt, alltså det är som en sån här kurva. Du får normalisera eller få upp din testosteronnivå till ett normalvärde upp till en tillräcklig sömn och sen sover du för mycket så börjar den sjunka igen. Mm, precis. precis. Tränar du däremot väldigt mycket så kommer sömnkvalitet, sömnkrav sömn att öka så att då kommer man vilja sova längre. Men då har du inte vaknat heller ändå för all del. Typ elitidrottare har det högre sömnbehov. Sen angav du en rolig punkt där, ät dina grönsaker. Ja, sköt din kost. Ja. Ät din kost, normalisera östrogenproduktionen. Alltså återigen, liksom bra kost, energibalans. Det är bra grejer för att helt enkelt hålla en bra testosteronproduktion sett till dina nivåer. Och sen har vi, akta dig för överträning och utför styrketräning. Ja, och den sista gillar jag. Det, liksom att man blir anabol eller liksom så här, utav att just köra styrketräning. Vi får en högre testosteronproduktion och anabol miljö i kroppen, alltså tillväxtmiljö av att man har stimulerat eh, i kombinationsrörelse tror jag, man även tittare, Att det var bättre att köra eh, knäböj, marklyft än att bara liksom, köra benspark. Det blir ett högre hormonellt gensvar att liksom, köra kombinerade övningar, tunga styrkeövningar. Kanske har de med blodtryck att göra, kanske, jag vet inte, vi läste inte så djupt om det, men jag kände även igen det från studietiden när vi har tittat på det. Mm. Så där har ja, det var... ni det, lite olika tips för att se till att din testosteronproduktion är så bra som möjligt i förhållande till dig själv. Så gå inte in på Hälsokostbutiken och leta efter någonting som kan höja din testosteronproduktion. Testoboosters är Nej, förmodligen pengar i, pengar i sjön om något. Ja. Men och vänder du på dem så är det ofta, test, ofta zink och vitamin D i dem. Vi också har också rålackris eller kan sänka din testosteronproduktion också vid tillräckliga nivåer. Just det, just det. Um, och jag läste också någonting om att liksom det var någon 70-åring som drack, en 19-åring som drack 3 liter sojamjölk per dag um, och då också hade det sänkt libido, och sänkt testosteronproduktion. Men det är inte relevant. Vem dricker tre liter soja med lök idag. dag? Nej, och den här, den här studien som jag vet på Lackis, eller på mm. rot tror jag, det var också en kvinna. Nej, men det var en man som var typ så här äldre och konsumerade enorma mängder och ja, fick det... liksom ner testosteronnivåerna typ till noll och inget nära inpå. Det blir inte relevant liksom. Nej, men det är ju liksom ett extremfall. Men det är kul. Ja, till exempel det här. Det här finns ju en som som jag har läst som har fick förgiftning av vitamin D. En amerikan som fick i sig eh, över 100 000 internationella enheter per dag i över sådär, två års tid och så blev han förgiftad. Så att, liksom, det går att ta för mycket vitamin D också. Det um, finns idioter på alla plan. Ja, så att, liksom, håll, håll, håll rekommendationerna. Det är viktigt. Um, och framförallt träna, har det gött. Liksom. Du som lyssnar på den här podden, du älskar prestation och det är det vi egentligen ska hålla på och snacka om. Um, men vi ska däremot inte ta några fler frågor för idag. det ska nu vi inte. känner jag helt klart, vi är 55 minuter igen. Vi har satt en helt ny standard nu. Ja, ja, men det, känns det är 50-60 minuter varje avsnitt, det är kört. Vi kanske snart får ha ett nytt podd, en, ny, en helt ny podd. Kanske. Prestera mera, ännu mera. Ja. Ja. Kan inte du som, som Nej, det ska du inte alls. Vi, vi, vi tackar där. Jag ska inte säga för mycket tips här, eller mycket grejer. Vi tackar där, avslutar och så mm. hörs vi nästa vecka. Um, har du några frågor, ställ dem i artikeln till den här avsnittet. Ja, Japp. och sprid podden och, eh, till vänner och nära och kära och även om du inte tycker om, sprid den lite också. Ja, det är alldeles lysande. Jag tror, att ta hand om er. Ha det bäst, kom folk.